Den Nacka Skoglund, en bolltrollande idol både här hemma och i Italien. En fotbollskung skulle man kunna säga. Och numera andra kungars jämlike, för han, nu har han blivit staty. Och idag avtäcktes statyn till sambamusik. Sambatonerna är symbol för den fotboll Brasilien spelar, men även för Hammarby. Idag var musiken en hyllning till legendariske Hammarby-spelaren Lennart Nacka Skoglund, som avled 75 men nu återuppstått som staty. Och med detta vill jag som kommunens representant lämna över Adrins konstverk, Nacka Skoglunds minne, till Stockholm och framförallt Söders invånare. Tack. Idrottsborgarrådet Ingemar Josefsson invigde Nacka-statyn som står utanför det hus på Söder där Nacka växte upp och lärde sig lira boll. Eller joxa med trasan som han uttryckte det. Hur gammal var lillbrorsan när du började lära honom lira boll? Ja, du, denna boll, han var väl 4-5 år när han började intressera sig. Var han duktig tycker du? Ja, jag sa ju med samma, det är ju medfött hos honom det här. Så han kunde ju ta upp en sten och stå och jonglera med kanske 10-20 gånger. Han var som helst, en pappersboll, han kunde använda vad som helst. Nackas två söner hade rest hit från Italien. Det Italien där deras pappa blev stor idol i Inter och Sampdoria. För det första så hade han ju skojigt när han spelade fotboll. Det var ju det kuligaste han visste, så var det att sparka boll. Och sen så tyckte han om lite annorlunda grejer. Det här med klacksparkar, med tunnlar. Han njöt hela Skoglund när han fick lugga folk på ett enkelt sätt. Han slog bollen till höger och stack till vänster. Han hade, vilket vi inte ska glömma i sammanhanget, svagheter också. Han var så enormt vänsterbetonad. Alltså det var bara vänstern som lydde honom. Medan han var totalt ofarlig med högerfoten. Jag glömmer aldrig vid en match när han utav misstag lyckades slå på en riktig rökare med högern. Och det skulle ju inte vara Nacka om inte han manifesterade på något sätt som chockade åskådarna. Han kutade i ilfart fram till en hink som stod där och stoppade ner hela högerdojan där, för att det var så brännhet den skulle svalna. Vi tittar en gång till på när Nacka snurrar runt med en italiensk högerback. Först får man till exempel rusa ner till motornas högerytor och rusa till sig trasan. Ja. Ja, sen är det bara målvakten kvar. Då snurrar man med honom till andra, då är det pressbetyget. I Italien där drivs vi svenskar bra, men tillbaks till Sverige kommer vi en dag. Där de har vi alla många gånger drömt, ty vårt land och snacket har vi inte glömt. Det hänger med, det hänger med.